Hej på allihopa, välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Det är dags för en ny vlogg här på Liseberg. Jul på Liseberg. Jag tror att det regnar här ute så. Jag vet inte om jag kan gå och filma. Nu ska jag gå och åka radiobilarna. Jag vet inte om det här kommer bli en bra vlogg. Alltså, det regnar hela tiden i Göteborg. Alltså. Till och med snart kommer Liseberg stänga och fortfarande så regnar det, så här otur. Nu ska jag åka radiobilarna. Nu har jag i alla fall Tyra, Loke, Balder och mekaniken, min favorit. Så är det. Shit. Fan kaos här. Marknaden är som vanligt. Japp. Sen ser du, kolla. Det är så många människor här. Jag har smakat på sill, men jag har smakat här för mycket så jag kommer inte göra det nu. Jag kommer känna igen mig. För att det skakar så mycket, men det är att jag fryser ihjäl. Vad är det där för något? Björnkorv. Kan man ta och smaka? Ja. Mm, vad god den var. Mm. Tack så mycket. Mm. Jättegod faktiskt. Jag tänkte bara tala om att om ni ser att jag filmar lite dåligt ganska smaka, så det är för att man inte ska filma personalen och så här, som så jobbar på marknaden. Wender, vet du vad jag säger på svenska? Det gör jag hemma på Planet Coaster här. Oh shit, jag fryser här. Jag fick tyvärr ingen mikrofon så jag kan ta det till mig så jag kan ASMR. För det första är det väldigt svårt att hitta dem, och för det andra så behöver jag inte smaska och allt. Men däremot så köpte vi GTA 5 idag. Och ska vi köpa också en Planet Coaster snart. Ja. Ska ta radiobilarna. Oh shit, vilken pöl.
efter jag åt då. Hej då. Sådär. Shit. Ja, nu ska jag i alla fall gå till kaffetåp. Nu har jag åkt till radio med en gång. Jag tar på bil. Jag kommer tappa den. Om jag tar på mig vanta kommer jag inte kunna starta och göra alla saker. Shit. Jag går in i kaffetåp ute och dricka vatten och vila mig i den sköna värmen där. Eller att jag har ju matåret dock. I och för sig. Men ja, tror jag. Jag tar kaffetåp alltså. Den är skönare. Eller både och menar jag. Men. Shit. Jag kan inte andas. Kanilans varme fanskap. Så fan vad dött alltså. Nej, rolig annars. Men alltså det här regnet kommer inte överleva något. Alltså jag tror jag ska gå hem snart. Jag vet inte vad det här var det alltså. Det här går inte. Oh shit. Oh my god. Vad gör han? Han för något? Han får köra på mig alltså med sin barnvagn. Den här ingen i kön, det fattar jag faktiskt. Inte så jag ska i den kön. Shit, jag får inte hålla min mobil, jag svär. Min kamera. Nej, jag kan tappa den så här. Jag får hitta den nu. Ska jag se det här. Kan vi, kaffe tåg. Jag ska till vatten här. Snabb den var idag, kranen. Jag vill lägga in här uppe då. Nu vill jag inte, jag vill gärna vila någonstans. Sätta mig och chilla, men det finns ingenstans. Jag får bara stå här. Jag ska säkert jag och Filip vara nästa gång när vi ska äta på Liseberg. Kanske inte på måndag, men vi får se. Här ligger kaninfenen. Baren. Oh, det regnar. Det kan inte vara det. Ingen kan vara där ute. Kommer den sluta regna? Ja, om det inte gör det måste jag gå hem alltså. Det är inte normalt. Ser ni där? Jätte... Märker också. Ja. Jag tittar om man sitter där eller inte, men jag får vänta. Jag ska bara kolla lite vad de har här. Jag har aldrig kollat, jag bara handlat och köpt direkt så här. Servetter, jag behöver inte, jag är väldigt blöt här. Jag tar en fin kaffe, tog köttbullar. Som ni kanske ser, hoppas jag.
Ja. Det finns inte så mycket att filma här tyvärr. Hallen också. Shit, vad ska vi göra för att... Vad ska jag göra? Jag kanske ska gå upp lite till Isebergstornet, det tror jag ska göra faktiskt. Ska jag göra, men nu börjar jag ta på mig duvan igen. Kanske jag ska ta på mig vantar här. Vi ser. Sådär. Där jag vantar på en hand i alla fall. Det hjälper ganska mycket. Jag kan inte stänga min ficka heller. Ja, men sådär. Ska vi gå ut? 1, 2, 3. Åh, det regnar inte lika mycket. Men ganska mycket ändå, men inte lika mycket. Det är väldigt nära Isebergstorn. Svingången här, rulltrapporna. Jep, ska vi gå upp. Det är kaos här, ser ni det eller? Det är grupper, flera grupper. Vad är den här rulltrappan med det här? Jättehöga ljud här. Den här funkar inte ens, så ska vi kunna gå ner sen. Ah, ja. Så allt öppet här. Förutom Helix och uppsvinget. Nu ska vi inte ha ja. Och till dig Joel, om du ser det här, och till er andra som kan kika på det, kanske trodde att det var riktigt min. Och nu berättar jag till dig Joel, varför blev du så jäkla arg när jag såg dig igår? Där jag på Liseberg var kul, jag började peta på mig och säga det där är inte på skoj att man luras, att man åker äppelsvindjur. Man får skämta hur man vill för fan, alltså det är inte, jag orkar inte att du ska bli irriterad på mig hela tiden. Man får skoja hur man vill alltså. Och speciellt att jag sa det i beskrivningen. Men ja, nu ska jag gå upp här. Så. Första rulltrappan. Nu är det så halva rulltrappan. Där ligger Helix, vår älskade Helix. Den som jag ska åka nu. Jag och Felix åker hem till vår igen. På april, det är ganska 4 månader kvar. Och 3 av minsta själv. Ja, shit. Fryser ihjäl. Sådär. Lisebergshjulet. Jag kanske ska ta Lisebergshjulet, jag vet inte. Jag ska bara kolla snabbt på priserna här i Chill Factory här. Jag ska bara kolla på priserna, jag har inte kollat det. Jag ska nog kanske äta nästa gång. Men Filip, det var ju det, det var inte kaffetåper, det var det här. Just det, var billigare och nyttigare också. Lite nyttigare än snabbmat i alla fall. Så det här ska vi äta. Nästa gång vi äter här, bara 65 kronor. Jag ska påminna Filip också. Nu ser jag, det var ganska mycket. Men hur ser det ut? Det är inte inspirerad av Liseberg eller någon Chill Factory och bara snuet. Men om man inte får filma så lägger jag ner den och tar bort det. Nu ska jag få åka Lisebergshjulet. Så ja. Vi får se hur lång kö det är också. Nu ska jag äta på Max här, lol. Saknar Max, hela kassan här. Men jag åker den igen. Självklart, ni som är, om ni, alltså, ni är helt dumma i huvudet, om ni går på att man inte åker, att man ser på riktigt, men jag och Filip alltså. Hur ska man kunna åka att man ser det stängt alltså? Så känner jag inte, och som, om, jo, jag är ganska känd, men också om man är jättekändis, då kan man fortfarande inte åka att man ser under jul alltså. Det är stängt. Oh nej, har det börjat ringa igen? Eller nej, det är bara det här. Så. Så här ser ut om ni vill se varför Helix är stängd. Nej. Har de ändrat det nu?
latmaskar, eller? Vänta lite. Nej. Det var... Sa jag latmaskar för ingenting? Oh shit, förlåt. Nej, det var inget. Så här ser det ut om ni vill se hur lamporna ser ut till nära håll här. Och här får ni se varför Helix är stängd under jul. Bara för de här sakerna. Jag tror att den där jävla lampan går igenom Helix på den. Bara därför. Alltså de är så lata, tycker jag. Och så har jag hört från många också att de säger också att det är för kallt. Vadå, men varför kan vara kyl? Jag är öppen då. Är för att din tamin det här eller Macrae, vad fan säger jag. Är det för att Macrae har gjort att det inte tål det här? Vad är det? Det här är min här är min attraktion som kommer just nu. Eller den som jag ska åka. Och hela The Experiment. Där jag och Filip brukade gå. Och Helix ska få landa där också. Ja, ska vi se kan på Lisebergsbanan. Eller Lisebergshjulet, säger jag. Det var inte alls, det är inte en enda här. What the fuck? Kan du ta den lite? Ser ut. Oj, några var det faktiskt. Oh, bra att jag syns den här. Man kan inte se vad det stod här. Lisebergs. Oj. Livbanan. Jag ska åka. Så jag ser, jag vet inte om jag hinner med när jag åkte. Det har jag nog inte. Då, men då ses vi när jag är inne här, då först jag filmar vi in i Sebergshjulet här. Och där är skogen också. Så jag igen. Men nu ska jag åka alldeles strax, hoppas jag. Så vi ses efter jag åker, eller vi ses när jag åker då. Nej, jag har slutat med duken här också. Oj, shit, här blir det mörkt. Får vi se. Ser ut där. Jag kan inte andas. Eller, jag fryser igen. Jag ska bara... Jag ser ingenting här. Och här också. Här. Den här. Bakom mig också. Överallt. Oj. Vi har tekniska fel. Kör. Ganska mysigt faktiskt. Jag vill fota här fram. Så jag åker. Så det ser ut. Om man ens gör jag. Kolla. Det såg en regel så... Nej, då får man göra det. För annars skulle de väl vana. Shit, vad skönt det dock. Här ska jag kunna sova. Sova lite här. Jag åker till. Shit, vad hände? Ja, vi åker. Nu kör vi. Innan jag fortsätter visa här lite. Nu tänkte jag bara tala om, nu ser jag inte mig. Jag ser ju att mina vloggar verkar vara väldigt populära. Det är det ni gillar mest av kanalen just nu, det här året. Det är den som får mest visningar på det här året. Mina vloggar, så därför är jag ny här. Så därför, ni ser. Ni gillar för många visningar av mina vloggar. Så ser det ut. Den underbara atmosfär. Jag ska. Så vad fan har jag vantat på mig för? Sådär. Jag vet inte vad jag tänker.
Nu ska jag se, nu står det att jag kan filma i 10 minuter och 56 sekunder, så 11 minuter till kan jag filma tyvärr alla. Det här blir kanske inte den längsta, men ganska lång ändå faktiskt. Jag tror inte ni kanske tyckte om att jag hade så jäkla lång. En timme och 25 minuter var min förra vlogg, och det var ju för 2 veckor sedan nu. Jag vloggar ju inte så jäkla oftast, men det är ju, jag kan inte bara vlogga tyvärr, men försöka. Som ni också ser, som säkert har sett, så har jag lagt upp videos ganska sällan nu de här dagarna, en per dag. Jag har till och med skippat några dagar ibland. Men det är för att det är så jäkla kallt så att jag inte orkar ta fram min mobil när jag är på Liseberg, och när jag är så här, hemma har jag inte så jättemycket att filma. Ganska mycket, men ja. Jag köpte GTA 5 och så Planet Coaster ska de köpa sen det jul. Ska jag försöka, min mamma och pappa ska dela, ska vi se om det fungerar. Och så ska vi se om det funkar och köpa den från Steam då. För då kommer jag kunna ha jättemånga saker. Den kommer uppdateras automatiskt hela tiden. Den kommer jag kunna lägga blueprints som Theme Park Sweden har lärt mig. Jag rekommenderar att ni går och prenumerera på hans kanal. Jag länkar en link till i beskrivningen, eller så bara får ni veta det nu. Theme Park Sweden. Skriv det bara på YouTube. Sen så tycker ni på channel och så kan ni se hans kanal, för annars kommer jag inte hitta dem, tror jag, för det är så många som har såna videos som till Theme Park Sweden. Så ja. Och Instagram tycker jag att ni ska följa honom också, Theme Park Sweden. Där tycker jag att ni ska följa honom. Han är bäst där. Han lägger upp bredavarna och alla så här nöjesfält saker hela tiden, och jag älskar dem. Hoppas du ser det här. Om du ser det här, Peter, så ja, du är bäst. Jag älskar din Instagram. Jag älskar det du lägger upp här. Det här kanske blir det sista varvet. Jag vet inte. Jag måste förbereda mig. Ska vi se här. Så snabbt det gick i så fall. Jag vill åka igen. Det var asigt. Och det kommer ens luft här. Kommer det någon? Oj. Sen jag av här. Vi har mig vill jag ha det. Ska vi se här. Ja. Kör vi igen eller? Yes, tack så jättemycket här. Och där. Exakt, jag fixade, inte fiskade. Jag fixade där. Och kanske säkert i framtiden kommer jag köpa en ny kamera, en riktig kamera. Men det kommer säkert vara, det kommer då i så fall vara om flera månader eller dagar och så. Kanske till och med ett år, flera år, vi får se. Det är säkert bättre än att filma med den här, än att filma med det här. Jag vet fan inte ens om man kan filma med vatten, alltså när det regnar så jäkla mycket. Liseberg låter jättekonstigt, det bara så går det långsamt här. Vad som hände? Ja, ja. Får vi hoppas på att vi övriga det här. Vad kan ens hända? Vad ska man göra om man skulle fastna uppe här? Alltså i luften i Sverige hjulet. Det kan säkert hända, eller? Ja, det kan hända vad som helst med attraktioner, så. Alltså om det skulle ha bromsat här och inte kunnat, man absolut inte kunnat fixa det, ja. Shit, alltså. Shit. Man kommer inte kunna göra något om det inte funkar. Då måste man hoppa ut och dö. Det måste finnas något sätt. Det kanske är en kran. Fast nå den här kranen här, och kan de ens ligga den här? Är min fråga. I köfåren och allt. Ja. Tror jag. Oj. Nu har jag bara... Nu har jag mindre än 5 minuter kvar tills jag måste lägga ner vloggen tyvärr. Jag är så jäkla ledsen alla folk, men alltså, jag kan inte göra något åt den här jäkla mobilen. Jag tog bort flera spel för att kunna filma en jättelång vlogg, men det gick inte så bra. Oj, sån här. Mm.
Alltså, har ju fastnat här. Åh, så jäkla bra. Jag får inte åka. Vilken klockan? Jag kan inte se klockan, jag är seriös. Man har ju Samsung att man inte kan se klockan när man filmar längre. Fan alltså. Ja, nu håller vi på att komma ner här. Förlåt, den här jäkla mobilen som alltid ska få notiser och uppdateringar. Och då stängs den automatiskt. Nu ska jag gå hem i alla fall. Jag orkar inte med det här jäkla världen tyvärr alltså. Jag är ledsen, jag orkar inte med det. Avsky det här jäkla världen hela tiden. Imorgon åker jag en dag. Jag kommer åka från måndag ända till söndag. Jag åker hela tiden. Tack för en bra dag. Det här var en bra avslutning. Så att det var faktiskt en bra avslutning. Personalen. Ja. Skulle då. Jag ska se så går jag ut härifrån. Oh shit. Tänk jag mer än förut alltså. Nej, nu går jag hem. Hej då. Eller hej då. Okej, jag har ändå inte filmat länge nu. Bara 4:25. Jag kommer bara filma i 3 minuter till. Mindre 3 minuter. Nej, vad fan gör de för något? Den här vägen. Oh shit, hur ska jag göra det här? Jävlar. Yep. Jag hoppas ni gillar den här vloggen ändå. Den var ganska lång tror jag ändå. Det är absolut inte den längsta men... Vad fan har de gjort här? Fan lägger man bänkar här bara för att man inte ska kunna... Eller de har råkat, de glömt när de går ut här. Det känns just det här var ju när jag var med film också. Shit. Ja. Hej korkskruven från Helix. Nu ska jag gå ner här för att se. Inte andas. Eller varför ska jag alltid andas? Men jag kan inte... Överleva den här, men jag går hem alltså. Vet ni hur mycket det regnar? Man kanske inte ser det just här i videon, men egentligen alltså. I Liseberg här. Varför ska det alltid regna just i Liseberg? Jag inte överleva. Hejdå. Jag ska fan halka, jag vill inte göra det. Jag får väl gå lite långsamt. Nu är vi närmare oss. Och det hjälper ju inte för vissa måste ju ta på spåren också. Shit. Snipp snapp snut. Så var sagan slut. Vi ses snart igen. Vad vet. Jag tror att först ska köra Isabels spår när jag ska jobba. Det är stängt. Ja, jag ska ta den här utgången för jag tar alltid med Filip. Det är ganska roligt faktiskt. Jag ska smaka iväg här. Genväg, det är mycket närmare min spåren också. Är det korsvägen där vi ska gå? Är det Liseberg? Där gick jag ut från Liseberg. All right, men ja. Tack för att ni kollade på den här vloggen. Kanske lite minivlogg. Jag vet inte, jag har inte räknat ut hur lång den är. Tack för att ni kollade. Glöm inte att smash den här tumme upp-knappen. Eftersom att jag kämpade, jag höll min mobil jättelänge. Utan att vänta. Så tack för att ni kollade, glöm inte att tumma upp och prenumerera, kommentera där nere vad ni tyckte, ställ en massa frågor, det är ingen fara att svara så snabbt jag kan. Kan jag försöka få det här vloggen minst 10 likes i alla fall? Det skulle jag uppskatta jättemycket. Men nu ska jag gå hem så jag ska lite mysigt bygga lite i fanet tror jag. Men vi ses i nästa video, ha det så bra, hej då!